Kurdiska rävens kurir, en 26-årig kvinna, döms nu till fängelse. Den 26-åriga kvinnan som heter Valerie Vera Munoz och är från Norrköping dömdes till 5,5 års fängelse av Södertälje tingsrätt. Åklagare menar att målet rör brottslighet med koppling till ledaren för Foxtrot-nätverket. Totalt har 3 personer dömts och kurdiska räven har dömts i sin utevaro. Valerie Vera Munoz var 2019 med i programmet Ex on the Beach och berättade för Expressen i maj 2019 att hon hade förlorat sin lägenhet, fått ekonomiska problem och börjat dricka alkohol för att dämpa ångesten. Vilket var anledningen till att hon sökte till programmet. Hon ville bryta den onda spiralen. Det blev inte mycket av en bruten spiral, för Valerie Vera har enligt domen transporterat pengar, narkotika och explosiva varor åt kurdiska räven till flera adresser runt om i Sverige, framförallt i Stockholm och Norrköping. Hon har haft tät kontakt med kurdiska räven och åklagaren presenterade chattloggar där kvinnan har kontakt med honom. 26-åringen uppger i förhör att hon inte citat vågar slutcitat svara på frågor angående brottsligheten. Alla personerna dömdes mot sitt nekande. Valerie Vera Munoz beskriver själv händelsen så här. Jag fick ett meddelande om att åka till Södertälje var det. Och när jag väl var på plats så stod det någon där med en väska. Jag tar emot den här väskan och åker därifrån. Så ja, jag tog bara emot väskan väldigt fort.